i rött. Och det är Trollhättan i sina sedvanliga svart-röda ställ. Kasumovic med frisparken. Ja, den är inte dum! Ekholm är med dock. Men var långt ute. Ström. Man närmar sig, släpper mot Zekovic. Tillbaka mot Engström. Fin passning från Zekovic. Engström lägger upp på högerfoten. Engström tar skottet. Bra räddning från Kodolajev. Undrar sen från Lexell. Werner fram här mot Andersson. Andersson. Ja, det är en viktig brytning som kommer i sista sekunder. Inte över det nu. Nu är det väl Lena Kasumovic inlägg. Nickas in i mitten av Engström. Där är Johansson som gör 1-0. Släkten är värst. Marcus Johansson inbytt för 3 minuter. Spelar från Johansson som haft ett pickt inhopp mot sin gamla klubb. Håller den där bollen vid liv. Broberg tärsar skottet. Den ändrar riktning. Kodolaj är dit för Engström som är inne på banan igen. Återigen Anna Bobis som står i vägen med den teckningen. Ja, så får man inte tag i bollen nästa gång också. Så lyfts den utanför från Aliyev. Där. Han som lägger slut med armarna. Ado skickar in den i mitten. Där är jätteräddning från Sebastian Ekholm. När ni